Vi kör bara. Åh nej, polisen är här ju! Vad fan! Vi måste dra! Åh, det är poliser överallt! Varmt tillbaka till ett avsnitt av Fly från fängelseserien. Och som ni ser så har vi lyckats få tag i några uniformer här. Har ni missat förra avsnittet när vi gjorde ett värdetransportrån, checka in det, kolla serien från början så att ni hänger med i vad som händer. Annars blir det inte samma känsla alls. Och yes, det finns en spellista på kanalen, så det är bara att köra på det. Vi har mött upp lite vänner nu i alla fall. Och jag behöver inte ens ge er en recap, för ni som har kollat nu har ju sett det. Vi ska i alla fall sno pengarna från ett gäng som jag nämnde i slutet av förra avsnittet. Och vi kommer behöva ordentliga puffrar. Trevor har en vapen gömma uppe i sin vagn uppe i norr. Ja, nu ser vi inte kartan här för att vi är i huset. Men vi ska upp dit, hämta tyngre vapen. Sen så måste vi på något sätt få reda på när det här bytet ska ske. Och kapa bilen som pengarna finns i. Jag tror det kan bli bra. Risken är att någon dör eller blir gripen. Men det är mycket på spel. Så ja, vi har inget val. Vi får byta ut kläderna och sticka upp till den här vapengömman. Ja, vi har ingen tid att förlora, så vi sticker iväg. Jag och Trevor åker och fixar vapnen och Franklin försöker fixa någon bil som vi kan använda och... vad heter det? Få reda på lite mer info om det här. Han är ju mer i gängmiljön än vad vi två är. Men yes, vi har en long roadtrip framför oss. Jag kommer nog klippa lite så att ni ska få se det. Men vi ska sticka upp till Trevors gamla husvagn uppe i Tjotahejti. Och hämta hem lite ordentliga vapen, för det kommer behövas nu till det här avsnittet. Och allt detta kommer ske i dagens avsnitt. Som ni kanske märker så är den här serien lite mer händelserik än zombieserien, om man säger. Det kommer bli färre avsnitt, men det kommer bli mer händelserika avsnitt. Och jag tror verkligen ni kommer gilla det. Så lämna gärna er support på avsnitten, så jag vet att ni uppskattar det. Så kommer vi köra på ännu mer. Men yes, vi klipper lite. Nu åker vi förbi fängelset här, som vi har rymt ifrån. Känns... skönt att vara så nära, men inte på insidan. Eller jag vet inte hur Michael känner det här läget. Han är nog bara glad att han slipper vara där. Oh! Det var blåljus där utanför någonstans. Han har ju omöjligt efter oss. Vi har inte gjort någonting med den här bilen som varit konstigt eller någonting. Vi har ju till och med hållit hastigheten. Ja, vi får inte hamna i en trafikolycka nu. Då har vi problem. Vi ska se, har vi inte en... där någonstans blir det. Fan, han bor ju nära polisstationen med den vagnen också. Ja, jäklar, det var här vi hade biljakten och allting. Nej, vi flydde från honom. Viktiga solglasögon vi har på oss här hela tiden. Här hade vi ju basen i zombieserien. Om ni inte har sett det, checka in det. Vi hade en rejäl jäkla bas här med helikoptrar och allting. Jag kör så långsamt, jag får panik. Det är värt att åka in i fängelse för det där. Då kör om man sådär. Jäklar, det kommer bli... intensivt när vi väl ska komma åt pengarna. Jag tror det kommer bli totalt kaos. För vi vill ju få tag i bilen innan de möter upp varandra. För är båda gängen där så kommer det skjutas från alla håll. Kanske dock en bra grej om de skjuter mot varandra. Och, alltså så här, är det bara ett gäng så får vi all fokus på oss. Men skapar vi bara kaos mellan dem så kan det bli bra. Kanske, att vi kan smita undan lite mer. Nu är vi vid Trevors place här. Kolla, läget är totalt kaos här inne. Herrejäklar vad han har det här alltså. Jag ska kolla, här ska det finnas vapen i alla fall. Så, vi har fyllt väskan med lite vapen. Jag ska se vad vi fick tag i här. Vi fick tag i en AK. Vi fick tag i en G36 och en M4. Och det känns som det här borde räcka gott och väl för oss tre. Se om vi kan kanske ha någon skottsäker väst eller någonting också. Det kommer bli blodigt. Ja, men vi rullar väl tillbaks. Bra ammunition hade han också. Så vi inte fundera på det. Men yes, vi sticker tillbaka igen och så klipper vi lite så att ni slipper se den biten. Ja, vi är tillbaka för Franklin här också. Han har ringt och berättat att bytet kommer ske idag. Så vi får svetsa om och ge oss redo med vapnen och köra på. Han ska ha någon skåp eller någon slag också vi kan använda när vi stormar in. Men yes, vi går in och switchar om till nya grejer. Alright, så där, vi är redo. Vi har fått på lite masker. Vi använder faktiskt uniformerna från... vädertransportgrejen så att vi kan få en skottsäker väst på oss utan att det sticker ut för mycket. Franklin får ringen också, han får hålla sig lite i bakgrunden tänker jag, och så kör jag och Trevor det tunga jobbet om man säger. Men ja, vi har en skåpbil utanför, det är bara att sticka ut och göra det vi ska göra.
Jag tror att vi får vara lite snabba när maskerna är på innan vi ens har kommit in i bilen. Fort in i bilen nu, gubbar. All right, sådär, nu är vi redo. Nu kör vi på. Nu är vi nära platsen det ska ske. Det ska ske inne i en innergård här. Så att det är lite diskret. Jag funderar att vi kan sticka in från ett annat håll kanske. Så att vi inte så att vi får ett övertag på dem. All right, vi kör. Jag vågar inte ställa den här för nära ifall vi blir... Och här är det. Vi måste bara se vilken bil det är vi ska ta. En redo gubbar. Vi kör full puffra på en gång. Vi kör bara. Jag kommer behöva sikte till början. Jävlar vad det skjuts! Några flyr. Vi skjuter bara små vapen. Är ni med gubbar? Han har inte stor. Där nu fick vi dem. Och nej, polisen är här ju! Vad fan? Nej, polisen är den här. Du måste få en bil med pengarna. Vilken är det som har? Där är pengarna. In i bilen, in i bilen, in i bilen. Vi måste dra, vi måste dra, vi måste dra. Oh, det är poliser överallt. Vi har pengarna dock. Aj, jag råkar på en av dem. Vad fan gör vi nu? Franklin fick inte plats i bilen. Jag hoppas han klarar sig. Jag tror han blev skjuten dessutom. Vi håller på att tappa dem redan. In i en gränd, in i en gränd. P-hus. Vi är helt pepprade i bilen. Nu måste jag måste ha tre stjärnor. Vi får inte ens igen dörrarna där bak. Jag ska se om jag kan få igen dem. Så. Nej, de går inte igen. Jag bara ramlar ut pengar. Jävlar vad pengar det är! Nej, skit i det. Det får vara så nu. Helvete om de kör in här nu. Då har vi problem. Jag tror vi har tappat de flesta, men de kommer jävlar vad de kommer att kolla efter oss. Vi behöver ta oss ut i skogen så fort det bara går. Har vi något ställe att gömma oss på? Ja, vi måste bara lämna av de här pengarna. Vi måste ut i skogen, vi måste ut hit. Känns som en bra plats. Det är motorväg dit också. Fan, vi hade ingen aning om vi hade behövt en annan bil och byta över det till. Stäng dörrarna. Vad fan gör vi? All right, vi kör på nu. Och så sticker vi. Vi hade verkligen behövt en annan bil. Vi kan inte stå last över detta här. Helvete vad oplanerat det här var. Det finns ett till parkeringshus här till vänster någonstans. Vi ser om vi kan hitta någon skåpbil av något slag där och lasta över det. Där är ett P-hus. Och där är polisstationen med polisbilar. Där ser jag en skåpbil på taket i alla fall. Vi måste byta bil annars kommer de att köra ner oss direkt. Där, den blir bra. Ställer mig så här så kan vi lasta över det snyggt. Jag har tjuvkopplar, du lastar Trevor. Just nu finns det tyvärr ingen tid för att... Och den är öppen till och med! Ingen tid för att hjälpa Franklin tyvärr. Så vi har lastat över bilen. Och vi sticker iväg. Ska vi ta grismasken kanske? Även fast den sa den vägen där så vill inte jag ta den. Fan, vad hände med... Jag tar bort masken här så att säga. Så. Eller en cowboy eller det är bättre. Vad fan hände med Franklin? Han fick inte plats. Jag hoppas han fick ett annat fordon där eller någonting. Polisen hade ju span på den dealen. Så de kom ju direkt. Jävlar. Och nu kommer nästa grej. Nu ska vi åka ut i till ett maffiahus och utbyta de här pengarna till mot familjen. Och se om de går med på det. Annars kommer vi ha problem. Vi har ett litet S i rockarmen om det krisar och blir problem. Men ja, det är en stor maffia och vi ska in i deras hus och sköta förhandlingen och sen förhoppningsvis komma därifrån med familjen. Jag vet fasken hur det här ska gå. Det är för intensivt just nu alltså. Så vi ska snabbt in till Trevor ställe. Lämna över hans del här och även Franklins. Så att inte de blir stulna av maffian när vi åker dit. Så kommer vi behålla en del själva här också. Men en stor del av det ska vi göra över till dem. Vi ska byta om med lite mer diskreta kläder. All right, vi lämnar Trevor där också. Han har gjort sin del i det här. Om det här på något sätt skulle gå snett nu så kommer vi ha en handgranat som vi kommer dra sprinten i. Och hota dem med att vi ska spränga oss själva. Om de försöker sno pengarna eller skjuta familjen eller någonting. Om det på något sätt går snett så kommer vi ha en handgranat i handen. Om det krisar. Vi kommer ha den i fickan först och inte visa den. Men om det är någonting som vänder så drar vi upp den. För skjuta oss ur det här kommer vi inte kunna göra. I så fall får vi ta oss själva och dem med oss. Och förhoppningsvis ger familjen en chans att fly. Nu har vi fått adressen dit. Där de ska befinna sig. Och det är lite spänt nu. Kommer det bli en skottlossning nu så vi kör där liksom. De är för många. Det är säkert tre gånger fler än vad de var på tidigare stället.
Det är några jäkla människor. Michael har lånat pengar av från början. Vi har inte ens... Nej, jag körde till fel... Nej, det går nog här. Nej, vi tar den vanliga vägen. Vi kommer inte på något sätt åka in och skrämma dem. Utan jag tänker vi åker in så fredligt vi kan. Vinka med en vit... vit... Vad gör man? En vit flagga eller någonting. Så att de inte anar något. Och så ska vi ha utbytet. Jäklar. Och sen är vi på flykt. Sen måste vi långt ut någonstans och hjälpa familjen. Så här har vi den. Jäkla vad vakter och grejer de har. Där inne så är det massa bilar och lastbilar och... Ja, jäklar. Ja, här går vi inte in med vapen, det ska gudarna veta. Här går vi in diskret och förhandlar. Men, handgranaten i fickan. Oj, står vi i vägen här. De har vakter i varenda fönster. Jag tror inte ens polisen åker in här. Vi går in fredligt och förhandlar. Pistolen kommer inte hjälpa oss i det här. Gå in diskret bara. Eller diskret, lugnt och sånt. Han är till och med understödsvapen där. Det är ju militärliknande här. Vi går in. Försöker inte ge någon en ombyck. Jag kan tänka mig att Trevor är rätt... Här är väl han som håller det. Rätt sugen på att skjuta någon av de här. Jäklar vilka grejer de har att göra. Det är massa folk här med. Så vi ska lämna över väskan till honom. Han har pengarna och vår familj ska finnas i en bil utanför här. Vi kan få ta med oss bilen. Tydligen. Ut på baksidan här. Hittills har det gått bra, nu gäller det bara att familjen är i den här bilen också. Fan, har han ställt den då? Och här har vi familjen. Och en bil vi kan använda för att påbörja flykten. Men vi har stött på ett ytterligare problem, tyvärr. Vi har pengar, vi har familjen, vi har en bil, vi har flyktplanen att sticka iväg. Men under när vi rånade gänget där och polisen stormade in så blev Franklin gripen och är på väg in till fängelset. Och jag känner att vi kan inte lämna honom där inne i och med att han hjälpte oss. Så planen nu kommer bli att försöka få ut han därifrån. Så denna gången blir det inte att vi flyr, vad ska man säga, flyr från fängelset, utan vi ska försöka ta oss in och få ut han. Nu har vi pengar att jobba med, vi har Trevor på vår sida. Frågan är om vi ska på något sätt flyga in med helikopter, åka in med vaktuniformer. På något sätt behöver vi få ut han. Det kan också hända att han åker en transport, då skulle vi kunna kapa transporten. Men ja, jag vet inte. Så serien är inte över här bara för att vi lyckas klara oss själva, utan nu är det Franklins tur att ta sig ut i fängelset. Och vi kommer inte spela som Franklin, utan vi kommer fortsätta som Michael. Och nu ska vi få ut han från utsidan. Men yes, nu ska vi sticka iväg och hitta en säker plats till familjen. Köpa ett hus och tjotta hit ute i skogen. Där de är säkra både från det här gänget och polisen, för vi är fortfarande efterlysta. Men nästa drama, man kan se det lite som en säsong 2 på serien. Då ska vi bryta ut Michael ur, eller Franklin ur fängelset. Men det kommer allt för den här delen av serien. Vi kommer fortsätta. Men glöm inte att lämna like, skriva en kommentar. Så kommer vi fortsätta med serien. Vi håller på att krocka också. I alla fall, lämna like, skriva en kommentar. Så kommer vi att höra sig nästa avsnitt. Så hej då.